Hej och välkomna till Helgtipset vecka 3. Idag sitter vi med en riktig fin nyhet här i soffan. Yes we do. This is the new Extreme Stick Twist with a new Explode Blade. Ja, det Daniel säger då på engelska. Det är ju nya twist-skaftet från Extreme med det nya heta Explode-bladet. Hur kommer det sig att du pratar på engelska, Daniel? You know, I did a review on this stick in English. And I don't know, from then, I don't know how to speak Swedish anymore. Okej, du kan alltså inte prata svenska längre då efter den här recensionen. Men du förstår vad jag säger. Kan vi ta och kika lite på recensionen som Daniel pratade om? It will be no problem. And the same goes with the technique. And shooting is what this shaft is all about. Shooting hard, shooting fast. Och den här skottklubban kommer då komma in i lager i början på februari, men kommer redan nu gå att förbeställas på våran hemsida. En fantattack. Ja. Vi kommer inte bara sälja den här nya Extreme-klubban, utan vi kommer även sälja bladen löst i flera olika färger, så gå in och köp det. Okay, and that was all we had this week. So now we say ha en trevlig swally. Helg, Daniel. Helg.